1, 2, 3! Bilen i pant. Basin har vi vrid i obs.
som Itchy on Bjär. Tobi talar högtalare, men jag var pionjär. Och rock and roll musik är det enda jag vill hör. För gästa mätte slå, bo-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 
fjäril, då får du se till vad snäll. Du kanske tror jag är gärin, men jag är bara rebell. Jag är riktig. Nu är det vyrodagen. Vi börjar med skål förbanna. Skål! Skål! Nu är det vyrodagen igen. Oj, herregud. Ni är hjärtligt välkommen till Vör Jeans live på Vör TV. Smack i lag fasterhem. Vi tänkte som så att ikväll så ska vi bara smack i lag, utan vi ska också spela våra hits. Och så ska vi ha lite vörodagan i miniatyr. För att vara utna vörodagan. Men vi tänkte att vi kan inte lite fattighas helt enkelt. På grund av en liten pandemi. Utan vi gör en egen i miniatyr. Och vi som gör det och leder redan genom den här orgen i rockabilly och fylleri. Är Vör Jeans. Och vi är born to burn. Där alla är i fin, vill ju vara som vi. Tyvärr är det från affärer, sida tar vi upp på rägen. Vi är rockabilligare, vi är toppig, fräppa vänlig. Vi är Vör Jeans, born to burn. Ja, vi är Vör Jeans, born to burn. Vi är Vör Jeans, born to burn. För vi är Vör Jeans, born to burn. Börnar och varvinda hög, för vi är born to burn. Måndag, tisdag, onsdag, tar vi räk och sitt. Torsdag, fredag, lördag, ja då toppar vi! Och på söndag, för jag vet fan av. För vi är så förbannat krav och lag. Vi köper röd ifrån att här i sidan far vi upp på räddet. Vi rockar villig där, vi är topp i fräckma med. Vi är Vör Jeans, born to burn. Ja, vi är Vör Jeans, born to burn. Vi är Vör Jeans, born to burn. För vi är Vör Jeans, born to burn. Börnar och varvindar hög, för vi är born to burn.
Förbanna vad bra! Det gör vi förbanna, det kunna vi nog. Hörrni, är jag som är Tommy, det här är Frippa och det här är Männin. Och jag vet inte om ni vet det, men Männin är toffast Männin i hela Vörå. Så då har jag fundera på han frågan. Och vi har också Tossi med oss. Och han spelar solo för att Frippa dog ut till hit. Så är det. Och gamba Männin på trummor. En applåd. Och gamba Männin. Jajamensan. Vi hade ju laddat för en riktig spelare sommar. Vi hade ju så att säga 40-45 spelningar ungefär inboka. Men allt det var ju inställt på grund av det corona. Och deran tyckte vi ju nog var ju nog när dyn ju var. Men först tänkte vi nog till att jag läste om att deran är det ut på det som de har i landet. Det kommer ju tiderna hit. Och det här med jag varit så förbannat rädd en dag att jag kunde köra mellan kajtsor och tokor. För på en skylt där så stod det covid-19. Och är förbannat. Och vad, jag tänkte nog, jag stannade och la på bromsen. Och så tänkte jag att det är det här. Jag fick ett litet nervsammanbrott med det här. Så var jag bra med det. Och vi ska spela in låten och så är vi på ämnet. Och ni är så ny den här låten så ni har inte ens hört den. Inte nine over där. Men är det inte samma akkorden? Är som i mål på oss rätt som det dutti-dutti solo. Är ni med? Och 1, 2, 3, 4! Ej är mörka tider, hej kan inna en sig emot. Folk är permittera och är händer inna bot. Allt är inhibera, ja, är händer ingenting. Inte ett enda satans karbiting. Regeringen har fungat varje tänkbar åtgär. Men det finns ett knep som har fungerat i all väl. För nu behöver folk natista bakom som en flock. Jag grev sin rikt och satan synda bort. Frippa starta corona. Frippa starta corona. Allting vakna helvitt kyl på hand. Frippa starta corona. Frippa starta corona. Ta nåt din satans fladdermus i vår hand. Ja, nu vet ni hur en låt till. Det var ju nog förbannat typiskt det här Fredrik Sippus skulle ha som kommer in och ska förstöra alltihop. Världsekonomin, car meetings, allting går ner och ditt närvaro. Och nu kanske ni funderar hur gick det till så att Fredrik starta epidemin. Det berättar Freda nu. Fredrik och Marlin skulle ut och köta i grannbyn. Men på GPS-en skrev den fele var Beijing. Halvvägs in i Kina vart han hungroande far. Och Marlene hade slut på trippar och banan. Så hon svängt i sidon visst inna vart hon hade styrt. Hon sa till Frippa, hör du i sitt tala dyrt. Men han gick till marknaden och borgade i sig här han fick. Och vaket hem, så vet ni ju hur det gick. Frippa starta corona. Frippa starta corona. Jag är inte förvånad att det var just han. Frippa starta corona. Frippa starta corona. Ta han åt din satans fladdermus i vår hand. Så var det.
Fredrik Sippo starta smittor. Och då han kom hem så gick han med en covid-19. Men männin, han är männin, ja han har någon jävla gen. Så då är smittorn själv i karantän. Männin bota corona, männin bota corona. Jag är inte förvånad, det krävs en riktig man. Männin bota corona, männin bota corona. All epidemiologer skubba och ring åt han. För männin är coronas överman. Räddar upp det, ja. Det är räddet då, männin. Så det ligger det till. Så nu vet ni ju, hej. Var får ni sluffon det på, hur är det startat då? Ja, det var ju riktigt så det var ju jag och mamsku för att i helnes grillin och gett mig så vek vi och så vi får ut i vassor istället i fjärden. Men männin berättade ju det här för mig. Männin sa ja, att ni får ut och kör och så hamnar ni på den sidan och jordklubb. Nej. Männin skarvar ju så förbarmeligen. Alltså. Nu är du då på jävligt tunn is. Nu vrider du ner temperaturen in 3-4 grader, säger jag. Nåja, som jag sa, så ska vi göra lite vördagen i miniatyr. Och här är dags för nu. Nu ska vi ge första delen av ett program som alltid måste vara med om det ska vara vördagen. Och nu kommer vi börjar i den tråkigaste ändan. Vi börjar i den allra torraste delen. För nu, mina damer och herrar, har det varit dags för vördags hovofesten. Jajamän. Jag har fått äran att hålla festtal. Nu är det egentligen Kurt Söderberg som ska komma och hålla det här. Det här tar det, men han är ju i riskgruppen, så jag får göra själv. Nu när sommaren står som vackrast utanför fönstri har vi samlats för att fira vörodagarna. En anrik tradition som nämns för första gången redan på Jonundsteden. I runskriften står att läsa om hur Jonund seglade med långskepp till Storberget i Reipelt för att där inmundiga flera krusmjöd samt kurtisera såväl jungfru som köldmö. År 1757, ja, sedan fortsätter han göra 45 minuter om någonting är rötsch i byaråd och nej, en vöbo som har eldat och vasa och bla bla. Leve vöro! Skål. Ja, det var hans tal. Nu till näst så ska vi dela ut prisi för årets vöbo. Och som vanligt så är prisi för han som var utsedd till årets vöbo så är vöro backspelin. Med motiveringen. För din outtröttliga strävan att alltid hålla fast vid det som har varit. Och för att du aldrig viker det för samtidens konventioner och lallas. Priset för årets vöbo 2020 tilldelas Jean-Philippe Manny Mannerheim. En applåd! Tack. Varsågod, får du hålla lite i taljär. Tack till alla som har röstat. Tack papp. Det här är i när och det här är lite i kan jag säga nå jag såg fram emot det men att nu tar jag stå jäs och så det är i backspelin så tror jag nog är helt skrift. Så skål vi. Så förbannat bra sagt. Det ska då vara med inte ta emot det och gå det pris. En sak till. Vill passa på till reklam för i Rogens rike Volvo Edition. Som är Virgins egen version på i Rogens rike. Vöro bilpublikation 1932-2020. Jag börjar med bakgrundspvn på 32 och slutar med Porsche 6C90 som han var ett och förra veckan. Då kan man bläddra igen det. Och han är i färg. Han är i färg. Eller ja, han är. Om 20 år så är han i färg den här. Ja, hovofesten börjar vara slut, men vi ska som vanligt avsluta det här med att nine förbanna lallar som har fått 10 i musik
ska sjung 19 to igen. Och vi har ju 19 to gär, så vi får ju ta Frippa istället. Varsågod Frippa. Jag är från Vörå, du behöver inte ens fråg. Vi har en ståsten i Tokoroin, massa råg. Och fast det luktar ill så är räcket till. Vill jag inte flytt med en mil? Stanna mig och kalla mig ett byafå. Då säger jag mig ett då. Jag är ett mechipivå, ja, jag är bygden så. Jag är från Vörå, du behöver inte ens fråg. Vi har en ståsten i Tokoroin, massa råg. Och fast det luktar ille så är räcket till. Vill jag inte flytt med in min. Slut i ring och försvin. Sko jag inte kalla mig. Full av massa piss och slej. Men allt är alltid hej. Falskt ord till dit. Nej, det var förbannat bra. Jag tycker vi tar en skål för Vörådagan och för Fredrik Sippus, mina damer och herrar. Skål! Tusen tack ska ni ha. Och jag vill ännu pass på att säga Vörå. Här var det med sina... Allt käftar Norki. Nej, men tänna mig. Nu går vi vidare med lite mer fokus på mig. Mer, ja, om jag skulle finna sin publik, ja, så skulle den stå med skyltan där jag skulle stå. Mer Tommy. Mer Tommy skulle den vilja ha. Okej. Så är det. Nu spelar vi grillin. 1, 2, 3, 4.
redo. Hoppa på farmors vilsopedno. Vad ska vi ta och hitta på min vän? Nå, det finns ett ställe i centrum som alltid har upp. Det är bara tills det snetar utanför. För nu far vi till grillen och köper en lille med sina flök och helköttsbiff och på. Ja, nu far vi till grillen och höjer promille. Ge oss en halv liter mjölk på van och en hamburgare. Insvänger i Riktos rock. Han sa, ge hiv i tripp på hamburgar. Men han låsa it, var nöjd med matintag. Han tag och kasta fatet rätt på grillkärgen som han kokar. Vi jagar han till Närpes och dagar upp han tär. Och bak ett häck så sa man in det här. Ja, nu far vi till grillen och köper Lilli med sina flök och en köttsbiff och på. Ja, nu far vi till Grilli och höja promille. Ge oss en halv liter mjölk på var och en hamburgare. Ketchup och saltgurk och Pepsi Max ur en plåburk och franskisar med dipp och lök. Okidoki om man är röd. Bonuspanno och smakbitar. Tusen trippar om du hittar. Och vi är nog inte så grym så jag då får lägga alla kryddor. För nu far vi till grillin och köper en lillin. Glöm mig! En gång till jag var tungro igen. Sina flög och en köttsbiff och på. Ja, nu far vi till grillen och höjer promillen. Ge oss en halv liter mjölk på van och en hamburgare. Och en hamburgare. Tämma hej! Men känjen tyckte att han var fin och så tyckte hon han råd. För mycket bensin tog vi gott in så sa hon. Hör du sita, nu har vi en rad 20 liter. Det är för mycket prat, men vi har en Cadillac. Men jag sa, det ska vara Cadillac. Det ska vara Cadillac. Ta hit din Cadillac. Got it.
kadi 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 kakadilak. Kadi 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 kakadilak. Kadi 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 kakadilak. Jag hör inte mer. Kadi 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 kakadilak. Kadi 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 kakadilak. Kadi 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 skalakadilak. Kadi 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 skalakadilak. Kadi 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 kadin kadilak. Kadi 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 skalakadilak. Kadi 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 satan förbanda. Kadi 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 bokman stanna. Kadi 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 skalakadilak. Kadi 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 skalakadilak. Kadi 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 kari kari skava kari la kari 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 bara rod me bordo kari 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 oi kari ya no bordo ja fantastiskt prepa. Där var he. Vet ni hur he ligger till? Nu hör jag en sak. Nu hör jag hela Vöro som önskar mer låtar om Männin. Den tycker att det har varit alldeles för lite att ha en sort i. Vad tycker du, Männin? Ja, absolut. Jag håller med. Han håller med. Ska vara med låtar om Männin. För Männin, jag vet inte hur många gånger jag ska börja säga, men Männin är så förbannat toffan så klockorna stannar. Så är det förbannat. Om Männin skulle skriva en novellsamling så skulle han heta Toff. Bara Toff. Och jag ska handla om en gång och Männin kommer in och pekar med hela handen. Så det gör vi, säger han. Eller vad brukar du säga? Så det gör vi. Så det gör vi, brukar han säga. Visserligen så var det ju så mycket över det Männin skrivas i. Det går lite långsamt för han hör det och bokstäveren hoppar. Vad heter det? Dysenteri. Han hör det och så är hopparna lite. Men det var säkert bra över det. Det var det. Vi tar en låt om Männin nu, tycker jag. Spel där ovan. Jag kommer han. Och 1, 2, 3, 4! Ja! Med Männin och folk. Idag tog min barn ut och kör. Med Frippa som halvdålig chaufför. Så sa jag och boka in i en snus. Vi hinda öppna en vägljus. Jag var hård och skulle ha chippo. Så vi körde upp med 150 hästkraft där i bilen. Så vi oss i vänster filen. Vi var nere ut och lite lätt. Hade vis upp mitt finger i mitt. Men vet ni vad? För oss så vi ner i Helsingfors. Men vi sa något som var sant. Nej, nu har jag gått för långt. Högherrans kommer för sin röd. Så var jag. Och då vi äntligen kom fram fick jag syn på en riksdagsman. Men han var snabb och fick in en snabbt. Då Männin visade upp sin kärp. Så kinkon fick i rann av Joakim Strands vänster hand. Jag säger blå Männin mot Männin mo, mo, Männin mo, mo, Männin mo. Varför är vår försona vi ser Männin mo, Männin mo. Sådär! Ser ni det här? Dottie, dottie! Jag är så bra. Männin mo, mamma. Så det, nu har vi stilla Männin laversna lite. Men jag gissar att den var mitt ännu. Men jag har gått folk. Nu ska vi gå vidare med Vörodas program. Och nu var den lite mer fartfyllt, tror jag. För nu har varit dags för någonting som vi älskar gör i Vöro. Det är nämligen Vörodas matchen.
vi ihop till ännu en uppsättning av Vörodasmatchen. Och som vanligt så är det Rötsch emot mot övriga Vöro. Och för Rötsch idag så har vi Tommy som spelar Gär och håller vid spakan. Alltså, fult spelred från början, säger Gär. Men vi kan presentera. Gär har vi då Gambemäni som idag kommer att spela för övriga Vöro. Han kallas ju Vöros anfader, så är väldigt passad. Själv så heter jag Fredrik Frippa Sippo som ska vara kommentator idag. Och med mig som expertkommentator har jag Mäni. Mäni, nu ser matchens utsikter ut idag. Ja, jag tror nog att det ser lika dåligt ut för Rötsch och Tommy som är för den här tobatchen. Det vill riktigt utta sig. Ja, precis. Jag förstår exakt vad du menar. Jag är ju en solodöjare idag, så jag tror att vädre är ju inte åtminstone en fel på. Och domaren startar i rand och tröja. Vi börjar faktiskt vara dags för avspark. Och så ska vi se. Ja, där blåser han i pipon. Och är fort igång. Det är Backlund som tar bollen i först och gör en väldigt farlig passning. Backlund tillbaka. Oj! Backlund länder bort från backlinjen. Och är en 1-0. Till övriga Vöro. Vi ser att Tommy för Rötsch sliter sitt hår i förtvivlan. Ja, vi ska... Ja, blåser det pipon. Domaren är igång och vi ser att det går Krossin som lägger fram till deras på kanten. Vi har väst. Krossin igen. Krossin försöker lägga innan. Nykvist spelar fram till Manil. Och där har vi kontringsmöjlighet. Okej, nu är han friläge vid mål med Neysin och Becchin Taue. Becchin som har stajlig i mål sedan jag var liten. Ja, där ser vi vidare. Vidare för att det är Backul är svårt att på kanten. Väst har lugnt att försöka skott på mål, men det var tina. Och då har vi, aj, boll två ska ju spel. Och Karlsson på kanten. Karlsson lägger till Krossin. Krossin har lite stillestånd till det, men tillbaka till Karlsson. Karlsson till Krossin försöker med ett fult spel med sin Becchin, tar det igen. Oj, nu var jag nära igen över Bojis, han var på mål. Och nu flyger spel igen. Det blir vitt och brett. Oj, vet ni, så har vi Backul till Backlund. 10 sekunder. 10 sekunder kvar, första halvleken. 0-0 och där var Manil för friläge, men det vart innan målsyn. Här och Bagge lägger fram. Krossin försöker ta en långt istället. Och där var en kontra. Och där var efter. Vad säger expertkommentator? Solklart fall. Vi blåste över för revart. Det är beklagligt, men så är det. Det är strides hetta så kan man inte någonting. Så det var tina mål, men vi tar halvväg. Och vi vill passa på och presentera våra sponsorer. Ja. Vi har Halp och Halli, Rest in Peace. Vi har Blomstertjänst. Vi har Vorks. Det finns det nya och bättre och grönare sättet att tvätta händerna. Finns med Katilis och Heinolis. Så tid ska ni fara om ni vill tvätta hemrin. Vi har NK Bokföring, Kaffekoppin, G Staffas, Viking Bowling och Simons hus som du ska bo i. Vi tar ett sidbyte. Och vad säger man, en expertkommentator, så det är långt om denna matchen. No, vi hade ju några dramatiska öppningar här och spelet löper helt bra, men inte är det ju sånt att jag var med för 10 år sedan, om vi säger som så ut. Nej, precis. Ser fortsatt dåligt ut för Rötsch, så bara den får sväng det här när han borde och byt sidor, så börjar vi nog vara redo igen. Men det är 0-0, spänningen stiger. Hur ska jag avgöra? Så vi får se. Allting kan ge minst när det tog fys i som alla från mål. Jo. Häst har ju fallit på draftin. Då tar det misslyckas till få rätt spelare till Rötsch i året oavsett och går för det. Så är det, men vi ser att domaren är redo. Det är dags för spark och där var igång. Det var en Krossin som låter det! 1-0! 1-0! Det var ett mål! Det var 1-1. Ursäkta, 1-1. Jag är lite onykter den här som har på. Men domaren har ställt boll på mittlinjen och vi ska se att det blir rasparken. Jajamän. Vi har Krossin spelar fram. Försöker ge 1-1 mellan Rötsch och övriga Vöro. Och så ska vi se. Är det Manili. Porsin starar. Vi ser den redo. Men oj, vilken kontraktsmöjlighet det är. Men det var inte någonting. Vi har väst. Vi har Backul. Vi har Krossin. Vi har Nykvist. Och skott på mål. Det är Bojis som startar mot allting. Ja, vi har fått det. Han har släppt in ett, men han tänker att släppa in fler. Kan vi nå sitt? Ja, där är det! 2-1 i Rötsch! 2-1 i Rötsch! Och får se om det är någonting. Ja, det här börjar vara farligt. Det här börjar vara farligt. Här faras nej. Vi börjar... Ja, här har vi stort knep igen. Men det här alltid tillåtet. Allting är... Börodasmatchen är en annan match, vet ni. Jajamän, och vi har domare i stapellinjen. Det är dags för avspark. Och nu är det läge på. Vi har Krossin. Krossin spelar fram. Försöker för målet. Där var det läge på, men det vart inte någonting. Vi har Bagge fram och Boje. Det är 2-1 och vi har läge på. Och där har målvakten. Och där är det 3-1 i Rötsch. Oundvikligen är det fallet på eget svärd. Det kan man ha åt. Men nu har vi 30 sekunder kvar till vi kommer tillbaka till spel. Vilket betyder med Vörodasreglerna. Två bollar i spel. Och sista mål i vinden. 3-1.
gate och sista mål vinner. Vi ska se, då ska det försöka få in båda bollarna. Vi ska se här, det är också en hel sak. Vi försöker få mest mål. Men vi ser att det är lite smått stillestånd. Vi har Ols, vi har Ols, vi har Nyqvist, vi har Krossin, vi har Bagge, vi har Bojen i mål, vi har Becken i mål. Vi har där ett mål till, så vi har 2-3, 3-2 har vi. Och nu är det sista målet vinner, sista målet vinner. Det är inte avgjort här eller förlust, utan det är Järre på vinst, Järre på vinst. Ta med det, åh, det var en fult spel, men det var övriga av Eurosson tog i år igen. Och Gambe Männin, värdig vinnare. Jag ska få en pokal. Vad säger Männin? Ja, det här är ju vackrast man har sett. Nu visst man ju ska gå så igen, gammal älst. Jag kan bara gratulera, jag har pokalen ett i tassen ordentligt hurvilt här. Ja, klart, då har jag. Ja, det vet du, det hade jag i bonrummet mitt. Ja, jag kan förstå det. Ja, vi vill tacka våra sponsorer och tack till alla som tittar gärna på Vöromatchen i år. Vi ska se, vi har som sponsorer har vi Vöro kommun, vi har S-market, vi har Vöro handarbetsaffärerna, du vill ha Stigsömen eller nej, nya Norden, du har Svenska kulturfonden som alltid står bakom oss, Norrvalla, K-City-market, Vöro, Åmas taxin och Skadoheimburgar, varför behöver väl inte Citygrillen? Tack ska ni ha för att ni skoda, vi ses igen nästa år! Jag säger bara så det, det finns fler trombarar. Det finns fler som kan slå på den förbannade tomtomman, säger jag bara. När vi gör det igen nästa år. Vi tar det igen nästa år och då ska jag förbanna. Jag måste lära mig och han det gubbins knep till det. Finns det någonting som kan pigga upp mig nu? Förutom min ny låt. Och han brände vi o nu. Så glömmer vi bort det här. Och 1, 2, 3! Jag är en rockabilly räger som har räga överallt. Och jag är fortfarande på jobbaket, en kvinnogestalt som sitter bredvid mig i bilen tills dagen jag dör, så med bilen. Jag behöver min kvinna som är grann och underbar. Då jag kommer titta i så är hon fem för min kar. Och hon har temperament i så min Paolo 62. Ni vet vad jag syftar på. Erikt och rockabilly damer. Erikt och rejd, erikt i ramen. Jag lade hinno med till sommar. Höra som förstår sig på till fest. Och geta som min Volvo. Och hon rycker som min häst. Kommer skorka mitt i natten. Ja, då ligger det vid le. Då det möter hon med baseball 3. Och hon är jävla bra på pinron. Hon förstår sig på till skru. Och passar både ovanom och under en huv. Jag har kommit hela riks i landset. Han så geonitt. Hur kan det vara så svårt i hit? En riktig honky-tonky har ni som är rikt och full med fani. En som raserar en rekupani. En riktig honky-tonky har ni. Och så solo. Så det var ny.
Och jag vet inte om det finns något bättre sätt till er premiär för en låt än på vår tv. Så här är nog fantastiskt. Tusen tack för att den skickar ut det. Hälsningar till Lindholm, Sole och allihop. Jo. Ja, nu ska vi ta nästa låt. Vad ska vi spela nu, Freppa? Nu ska vi spela Ta mig hem. Ja, vi ska släppa det här tåsen inte lägga upp i några skickar. Satan, Freppa spelar och strängar. Ja, förbanna satan, strängar nu. Så vi ordnar till byt strängar åt allihop. Ja, nu menar jag har ju fullt upp. Ja, då slarvar du då. Är det, alltså ni hör ju själv, vi är bara en massa undanflykter. Nej, vi har ju lagat potatistryck och lagat upp den här fin järn och vördin som är star och allting. Ja, jo, no, jo. Här ska du ha bra med här. Ja, mamma. Men. Tack, mamma. Hon har hjälpt mig. Ja, nu är det bra. Bra, Freppa. Oj, oj, allihop ska vara på knäna och tack till. Ja, nu. Nå, ja. Nu ska vi spela Ta mig hem. Och en, två, tre, fyr. Följande låt. Hur spelar sig på Örodaga? Men mycket, mycket senare ikväll. Jaha, då var man gär igen. Ejs män på prär igen. I fyllorna ganska mör. Hon kunna jag lite gas och det var i byxorna och bilsopé. Skojt Freppa var chaufför. Jag vet varken ut eller in, för jag har varit på Kopparin. Så nu ringer jag Topparin. Och så säger jag hej, hej, kom och ta mig hej. Kände jag oven, tänker nej gud aldrig igen. Jag lovar, nu får det vara slut. Men så kom det man in naturligtvis med lådor och byxor till rea pris. Och jag tänker nog en liten hot. Jag vaknar upp i dik, lukta poliklinik. Jag helt hålla på med Freppa på och plock upp med. Dem är allt för mang. Kom inte närmare. Vad är vi alla här med? På rätt dålig fot. Vi är tre pinna mot. Koxi, kymmen, ta koxi. Nej, nu ringer jag toxi. Ja, vad borde säga så? Hej, hej, kom och ta mig hem. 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 Hej, h
Saken är klar. Då hade vi han. Förbannat var bra. Jag vet he, att ni följer med det här och så tycker vi ska kunna hålla på hur länge som helst. Men vi ska spela i låten så jag vet att det är många förbannat många som har väntat på. Och jag vet inte en gång då han skulle passa bättre. Eller vad tycker du med ni? Nej, nej. Jag tycker det här kräver en skål. Ja. Då tar vi he. Skål för Vero! Skål! Bra. Får jag trippin och är det jordgubbe eller vad? Ja, nog bäst orden än det. Ja, men förbannat bra var det. Ja, men nu ska vi spela en låt som passar extra bra i er kväll. Jag kommer vid roddagen. Och 1, 2, 3, 4! Igen, för Rodagan, för Satan, på Bjerg, yeah.
Bro. Tack allihop som har skådat. Är vi som är Virgins. Tusen tack för ikväll. Ja, men okej då. Om ni så gärna vill så ska vi ta en gång till. Vi ska spela en låt till. Och en låt som man alltid måste avsluta om man spelar rockabilly reggae-musik. Det kände garanterat igen. Är ni med nu, topp, pojkar? Då tar vi ut det sista. Varsågod. Och en, två, tre! Och ni som har hängt med i sändningen nu, jag vet exakt vad ni tänker. Har ni en grön boll angradin? Klart i helvete att vi tar grön boll angradin. Det är det viktigaste som händer under vördagen. Så nu ska männen ge sin egen langrad, männens langradin. 40 shotar på en enda langrad. Och jag säger männen, varsågoda. Oj! Och två! Och en, två, en, två, tre, fyra! Ja, ja! Kom här, bara, bara! In med det! Du klarar det! Du klarar det! En gång till, bara! Ja! Hej, jättebra! Männen! Det var världsrekord, hur gick det? Det var nog vördagen i år. Sannar förbanneligen! Det var nog vördagen i år, det kan man nog säga. Och vi tackar för allihop som har tittat, vi tackar till all sponsorer. Och vi önskar att vi ses igen nästa vördagen, fast kanske med lite mer folk då, som är åskådare. Tusen tack ska det vara, sköjt om idag! Han ligger upp, jag ska säga.